11 30 matte 1 A röd och matte 1 A gul och sen 11 29 för matte 1 B och matte 1 B sig. Vux. Beräkna utan räknare. Då har vi A där. Vad blir det? 7 multiplicerar med. Det var svart. X där. 7 multiplicerar med 60. Du där med 20. Då har du 420. Du där med 20. Den nollorna kan försvinna. Då har vi 21. För de som vill lära ett annat sätt, det här är det okej. Men det finns annat sätt också man kan göra. Till exempel 6 kan man skriva som 10 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3. Och 20 kan man skriva som 10 multiplicerat med 2. Så att man kan bara ta bort de som är lika i täljaren och nämnaren. Så då blir de 1 egentligen. 10 dividerat med 10 egentligen är 1. 2 dividerat med 2 är 1 också. Så man kan göra också med 21 där. Kan ni inte den här som jag har gjort, så länge ni kan det första som jag har gjort, då är jag nöjd. Det är inga problem. Okej, men jag måste visa ändå att det finns olika sätt att räkna det. Vi tittar på B. Och jag räknar också på två olika sätt. Vi har 60 multiplicerat med 40 dividerat med 30. Då har vi 2400. 6 gånger 4 är 24 och sen vi har två nollor så jag har lagt också. Dividerat med 30. Då har vi 24 dividerat med 3 är 8. Då har vi 80. Ska vi titta vad som händer om vi tar 10 multiplicerat med 3. Oj. Multiplicerat med 3 multiplicerat med 2. Och sen vi har också 10 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. Sen vi har 3 multiplicerat med 10. Den försvinner och den försvinner. Så ser ni att det finns inget mer. Så vi har 2 gånger 2 är 4. Gånger 2 är 8. Gånger 10 är också 80. Så man kan bryta upp den. Så blir det mindre tal. Här är lite skrämmande därför det är stora tal. Men om ni är duktiga med stora tal så det är inga problem alls. Men man kan bryta också. Ja.